Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Och Skogals Folkets Hus. Fredag den 14 september var det fest och stor premiär för O'Learys Karlstads jättesatsning Bowling and Games i Gamla Valvets lokaler i Karlstad. Äntligen framme. Ja, det är vi. Äntligen. Vad säger du om tiden här från ni bestämde för att göra lite större här i Karlstad? När kom idén? Ja, vi började våra diskussioner i början av januari egentligen. Så då gick det ganska snabbt. Vi signade i slutet av januari. Och sen dess har ju hela det här projektet egentligen pågått. Allt från ritbordet till inköp och färdigställande då. Och det har blivit väldigt komprimerat i slutet av den här processen, så att sista månaden har varit väldigt hektisk för alla inblandade. Du är ju med på några andra i Sverige här också, så att du har tagit det bästa från flera här, eller? Ja, det tycker jag. Jag tycker vi har blivit ganska bra på att etablera nya restauranger helt enkelt. Vilken typ av människor, det är klart det är för vilka som helst, men jag tänker på det här med sporten och det här. Där är ni stora. Ja, det var ju egentligen det som vår tidigare enhet, det var ju framförallt en sportbar. I dagens läge, om man tittar på den lokal vi har idag, så vänder vi oss mot en mycket bredare målgrupp. Mot företag, familjer och även en nöjesgrupp genom att vi har både nattklubb och eventen del av verksamheten. Karlstad är bra. Karlstad är underbart. Vad säger du om den här lokalen? Det är fantastiskt roligt. Det är ett jättefint ställe de har fått till. Det ligger jättebra och det är massor med olika saker som man kan göra. Det blir nog super detta. Varför ska man gå hit då, tycker du? För att man kan umgås och man kan göra olika saker. Det passar alla och olika åldrar och sådär. Ja, minigolf kanske passar. Absolut, det vill jag jättegärna testa. Bull? Ja, det också. Ett riktigt lyft. Jag tyckte nog att det var ganska trevligt när de var förut också. Men det här är ju... Ja, man snappar upp. Det blir trevligt. Alltid kul med nya ställen. Så vi som Karlstadbor, ja, nu är jag från Kilo, men ni som är Karlstadbor har lite ställen att åka runt till. Det är bra. Du kanske går och spela här för att ha lite stand-up? Ja, eller... kanske. Jag är ju inte pubvänlig. Jag tycker det är svårt forum. Jag gillar när folk sitter still med näsan åt samma håll mot mig, släck lokalen och tyst. Det är det bästa. Så här är det ju runda bord, så det är mycket ryggar. Och det är öl man ska konkurrera med. Där går jag torsk kan jag säga. Favoritsport? Sport, hockey. Tvåa? Fotboll. Det står en valde mellan dem, så jag tror det är hockey. Det är ju så roligt med hockey med Färjestad tycker jag. Men så tycker jag fotboll är fantastisk tv-sport. Det här är O'Learys nu, men du kan väl berätta lite om resan här på valvet? Ja, det har ju varit en resa som har varit ganska lång i för sig. Och där vi hade från början ett helt annat innehåll i valvet än vad vi idag ser att det är. Och det är klart att den stora förändringen är ju då att O'Learys har tagit en väldigt, väldigt stor andel av de ytorna vi hade. Vi har väl en anläggning i valvet som hanterar handeln
Om vi ser innan O'Learys på cirka 10 000 kvadrat och nu tar alltså O'Learys 3 000 här, och så får vi plocka bort de butiker och annat som vi hade byggt för här, och vissa hade även flyttat in när vi började diskutera den här frågan med O'Learys. Och det är klart att så en del har vi fått plocka bort och plocka ut och fyllt på de andra lokalerna. Men jag tror att det här innehållet, även om det för mig som ändå har varit med i projektet, känns lite konstigt ibland att bygga nytt och riva ner och bygga om. Men jag tror att sammantaget så är det här för Karlstads del och Karlstads centrum en fantastisk sak som har skett. Och jag tror att den här satsningen från O'Learys sida kommer att innebära att det också stärker centrumhandeln i Karlstad på ett alldeles fantastiskt och bra sätt. Och sen ska väl en idrottsstad som Karlstad ha ett O'Learys av den här storleken. Det tycker jag hör ihop. Ja, det tycker jag självklart. Men det här gör ju själva kärnan, om vi säger lite större också tycker jag. Kärnan av Karlstad, ja, absolut gör det. Och det är ju ändå så att man kan konstatera att det sker förändringar i stadskärnorna. Det går mycket mot att vi skapar upplevelser, skapar event som också skapar handel. Men man måste nog konstatera att det ska vara både och. Och jag tror att den här satsningen som O'Learys gör här är ju både imponerande och fantastiskt bra för staden givetvis. Så att känns fantastiskt att gå här idag i de här lokalerna som vi hade från början planerat till något annat, men som är där det är idag. Och det här känns helt rätt. Jag måste ställa en slutfråga här. Guld eller inte för Färjestad? Ja, vi kan säga så här att vi har en stark ambition. Jag tycker vi har ett härligt lag och jag är inte förvånad om det laget står 50 meter norrut här om ett halvår. Efterfest här. Efterfest på O'Learys kan vara alldeles utmärkt. Ute på stan dagen före premiären. Ja, precis. Men det är ju en fantastisk förberedelse att få komma till en sån här ny satsning O'Learys i Karlstad med det lokaler som de ställer till bud. Så jag tror det kommer att bli ett fantastiskt tillskott för Karlstad. Och det är ju sport också. Du håller ju på med sport här. Och sport ger sport. Ja, absolut. Absolut. Det här är ju en kanonsamarbetspartner för våran del. I bakgrunden ser vi lite Färjestadbilder. Och för våra besökare i arenan före och efter match så kommer det här att vara ett extra tillskott som de sätter värde på. Jag intervjuade i våras en längre intervju som finns på Glimt.tv, men hur har sommaren varit här och strax här innan vi släpper pucken här, för det gör vi imorgon? Vi har haft en fantastisk intensiv sommar om man tittar på verksamheten totalt. Laget naturligtvis, alla förberedelser, arenan med allt ifrån 4 veckors hockeyskola från Bolle-SM ute på parkeringen med 160-ish banor någonstans. Ombyggnationer, allt ifrån sarger, arenagård till restaurationsytor till, ja, you name it. Så att, det har gått i 180 dygnet runt sedan vi såg sist. Tar du en öl ikväll här eller tar du en öl efter matchen imorgon? Jag är väldigt försiktig med en öl idag, så att beroende på utfallet imorgon så kanske det kan bli en liten kall om det går som jag tänkt mig. Ja, men jättetrevligt. Jättekul att se med en sån härlig miljö med så stort som det är, och det finns verkligen grejer överallt att göra. Ja, vad tänker du själv när du tänker, det är ju sportstuk på det här och sportbar, vad tänker du? Men väldigt positiv. Alltså jag tänker så här att ett ställe liksom innan match och gå hit och ta en matbit och kanske en öl eller något annat att dricka och åka iväg på hockey. Kan även komma tillbaka hit och ha jäkligt trevligt helt enkelt. Och inte bara sitta och äta, utan du gör saker aktivt liksom, och det blir ju mycket, mycket roligare. Har du någon favorit själv då, minigolf eller bowling eller boll eller? Bull har jag fastnat lite för nu. Jag är inte så jättehaj då, men alltså det är en växande sport som är ju jäkligt kul att spela. Bowling har man ju gjort så många gånger, så att det är liksom kul med nya grejer tycker jag. Det här är ju ett lyft för Karlstad centrum. Ja, men verkligen jättekul nu att det äntligen öppnar. Ja, vad säger du om lokalen? Jag tycker det är helt underbart, det är precis rätt. 2900 kvadrat med ett stort upplevelsecentrum mitt i stan. Väldigt trevligt. Det ger ju lite dragkraft till all annan handel och allting. Och hur ser du på att det utvecklas här? Ja, men det är precis det här som städer utvecklas till och mer, och så även Karlstad. Mer upplevelser, man vill göra mer saker i stan, och det här är ju helt rätt att ha det här palatset mitt i stan. Det är bra för hotellnäringen, handlarna, restaurangerna, det är bra för alla.
Jag passar på när jag hör det här då, en tjejkväll den 27 här, du kan väl berätta lite vad som händer. Ja men absolut, nu är det ju 27 september snart och då är det ju tjejkväll i hela Karlstads innerstad. Och då kommer vi ha livemusik, vi börjar redan 16:00, vi kommer ha goodiebags och massa olika bjudningar, dansmusik, massor med saker i hela stan. Hur kan man ta sig en öl här efteråt? Självklart! Det är öppet ända till 9 i butikerna, men sen är ju restaurangen öppna hela natten så man ska ju inte gå hem då utan man bara fortsätter. P.O. Eriksson, du har varit fastighetsägarens projektledare kan vi säga, och det här har varit en riktig resa. Ja, det har varit en riktig resa. Kort byggtid, mycket spännande överraskningar på vägen, men nu är vi i mål. Men när inte någonting fanns utav det här utan det såg ut som förut, varför började man? Ja, vi har ju börjat med att plocka ner en anläggning som var 2 år gammal. Vi har demonterat för att spara på värden, återanvända så mycket som har gått. Sen har vi varit nere ifrån början och byggt upp. Ni ser ju hur det blev. Det blev ju kanon. Träffade jag för lite drygt 2 veckor sedan här och du funderar lite grann, men vilken spurt. Ja, vi hade ett slutbevis 11:30 idag, ett alkoholtillstånd 3:00, så det är klart man var fundersam i morse också. Världsklass. Ja, det har gått jättebra. Mycket bra medarbetare. Vi får ju tacka alla entreprenörer som har gjort ett fantastiskt jobb ända in i kaklet den här gången. Vad populärt det är, Peter Winkvist, vad säger du? Det är helt fantastiskt. Alltså, det är en satsning som jag verkligen hoppas går hem. Och vi kommer att hjälpa till, vi kommer att stödja det här. Det är helt galet fina lokaler. Sånt här fanns det ju inte förrän när vi växte upp. Nej, det gjorde det inte. Det var inte påtänkt. Nej, men vad säger du om utvecklingen då? Ja, men hela stan behöver ju en sån här sak. Så är det ju. Jag menar, istället för att hänga på en pub och bara sitta och dricka alkohol en hel kväll. Här kan man ju aktivera sig med massor av grejer. Det är ju fantastiskt. Jättekul för stan. Och här kan ni ju se en hockeymatch man ser upp i om ni vill. Det kan det bli många matcher framöver. Vad säger du om lokalen? Ja, fantastiskt fint. Det är kul att de satsar på sån här grej. Det är som Peter säger att som inte bara slipper som man slipper bara sitta och hinka utan man kan göra något annat också. Det blir en bra få ganska fort, men det är ju dagen för Färjestadpremiären där, och vad tror du? Ja, man är ju alltid optimistisk, så jag tror att de vinner. Sen kommer det inte bli lätt. Det är 2 bra lag som möts i första eller i premiären. Peter Engman här då på vänstersidan här, du är med på det mesta. Jag försöker så gott jag kan. Vad tycker du om stan här då? Tycker du det händer saker? Eller? Jag tycker att Karlstad är allt som gör att det blir lite mer nytt, lite mer förändring och allting, så att vi kan satsa på stan, titta framåt. Och det här stället är ju helt suveränt. Ruggigt gott humör runt det här bordet med bland Peter Engman här då. Vad säger du då, Björn Fransson, om kvällen? Absolut, ja, men det är helt fantastiskt. Det var riktigt kul att få se hur de har fått till på så kort tid, tycker jag. Ja, men det är helt fantastiskt. Fina lokaler, att man lyckas göra något nytt här utav den här ytan som man haft lite andra bekymmer med tidigare. Vad säger du, en sportbar, ligger det i tiden, tycker du? Absolut, alltid. Det gör det. Du gillar sport? Jajamensan. Och Staffan Ander, Karlstad växer. Ja, det gör ju det, och det känns härligt. Vad roligt detta är. Jag har just spelat boll. Du får gärna fråga mig som vann. Vem vann? Jag. Hon kom tvåa. Hon kom tvåa, men annars du har ju varit här, du har bott här i hela ditt liv. Och Halva livet. För resten av halva har jag bott på Hammarö. Men Klara pojk var jag från början, och Klara pojk är man alltid hela livet igenom. Jag brukar säga att jag är kvarnbärspojk, och det är man också ända in i mål. Men nu river det ju skolan där, men vad ska vi säga? Men vad säger de om utvecklingen av stan? Jag tycker det är trevligt här i city. Det rör på sig hela tiden. Det är folk i rörelse. Det är en god känsla. Det finns mycket att skriva om. Det finns alltid att skriva om. Det är minsta bekymret som finns där. Tackar. Tack själv. Vad säger du om den här skapelsen? Fantastiskt trevligt och fint och imponerande när jag kom in faktiskt. Jättestort och trevligt. Vad säger du om en sportbar? Tycker du det ligger i tiden eller? Ja, det tror jag nog. Och just läget tror jag är fantastiskt, för det är lättåtkomligt för Karlstadborna.
Sen så är det inte bara sport utan det är ju lite annat också. Det är lite annat också. Det är mat och dryck, så jag tror att kombon är perfekt. Jan Kolander, vad säger du? Ja, jag tycker det är fantastiskt. Det är en väldig satsning. Och det är roligt att man satsar i Karlstad. Och sen sportbar, ja visst, det är väl kul. Och det ligger väl i tiden vi har gjort de senaste 10 åren. Mat för sport är ju lika mycket underhållning idag som det är någonting annat. Så att, ja, jättekul, vi kommer att gå hit. Det här är något som passar dig? Ja, ja, definitivt. Jag tycker det verkar jättekul. Vad säger du om det här? Det är fantastiskt, ja. Det är jättefin. Mycket möjligheter att göra massa grejer. Det lyckas nog bra, det tror jag. Vad säger du om utvecklingen av stan? Och du som har varit i stan i så många, många år, CGC. Jo, det är väl lite upp och ner får vi säga. Och i förlängningen blir det nog bra i stan när ombyggnaden är klar. Men det är lite bökigt just nu. Och det är tufft och lite annat köpbeteende. Och det gäller att hänga i och kämpa. I kväll är det kalas. I kväll är det kalas. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad och Skogals Folkets Hus.